Välkommen till programmet Bibelfrågan som sänds från Radio Adventkyrkan i Göteborg. Jag som pratar idag heter Sylvie Ekström. Vi har fått en fråga om Matteus 6, 22-23 versen. Det står det så här: ögat är kroppens lykta. Om nu ditt öga är friskt så får hela din kropp ljus. Men om ditt öga är fördärvat, då blir hela din kropp höljd i mörker. Är det nu så att ljuset som du har i dig är mörker, hur djup lever då icke mörkret? Och frågan lyder så här: hur menar Jesus när han talar om ljuset och ögat? Ni har säkert träffat människor som riktigt lyser upp när man träffar dem. Ögonen lyser och man ser att de blir väldigt glada av att träffa en. Men i bibeltexten stod det så här: ögat är kroppens lykta. Det är inte själva ögat som lyser, utan ögat är en lykta för hur själen mår, hur man reagerar på en sak. Om vi ska titta på det här bibelsammanhanget så står det ju först i 19:e versen: samla er icke skatter på jorden där mått och mal förstöra och där tjuvar bryter sig in och stjäla, utan samla er skatter i himlen där mått och mal inte förstöra och där inga tjuvar bryter sig in och stjäla. Ty där din skatt är, det kommer också ditt hjärta att vara. Och så kommer den här texten: ögat är kroppens lykta. Om nu ditt öga är friskt så är hela din kropp ljus. Det handlar alltså om vad vi prioriterar. Om vi prioriterar att samla ägodelar här på jorden, eller om våra tankar är hur vi ska kunna komma till himlen och det eviga livet. Det är så stor skillnad på vad våra tankar är. Och det värsta är ju att man kan både fundera på hur ska jag kunna få mer och hur ska jag få ihop pengar till det och det och det. Och samtidigt med det andra ögat titta på: oj, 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 hur, nu måste jag vara snäll så att jag kommer till himlen. Och då blir ögat fördunklat. Då vet inte själen riktigt åt vilket håll den ska gå. Bibeltexten fortsätter ju: ingen kan tjäna två herrar. Ty antingen kommer han då att hata den ene och älska den andra, eller kommer han att hålla sig till den förre och förakta den senare. Ni kunde inte tjäna både Gud och mammon. Alltihopa det här handlar alltså om det val vi gör, var vårt hjärta är. För det återspeglas i våra ögon. Jag läste i en bibelkommentar att omåttligt intresse av att samla världsligt välmående är vittnesbörd om bristfällig andlig synförmåga av mörker i själen. Själens ljus är den insikt som ger ett sant, realistiskt värde på saker som handlar både om nutiden och evigheten. Nästa fråga vi har fått handlar om fasta. Och det passar ju bra nu i jultid. Det är från Matteus 9:15. Det står det så här: Jesus svarade dem: icke kunna väl bröllopsgästerna sörja så länge brudgummen är hos dem. Men den tid ska komma då brudgummen tagit sig från dem, och då borde de fasta. Och frågan lyder så här: vi ska inte fasta så länge jag är här. Vad menar han? Hur ska vi förstå Bibeln när det gäller fasta? Den fanns väl i både Nya och Gamla testamentet. Vad gäller för oss idag? Ja, då måste vi titta på sammanhanget igen. I Johannes 3:29 så står det så här: brudgum är den som har bruden, men brudgummens vän som står där och hör honom gläder sig innerligt över brudgummens röst.
den glädjen har jag nu helt och fullt. Alltså, man är ju inte ledsen. Man behöver inte fasta och sörja. Med brudgummen alltså menas ju Jesus själv. Och uttalandet där i Matteus 9:15, när Jesus svarar dem, inte kan väl brudgummens vänner sörja så länge brudgummen är hos dem. Men det ska komma dagar när brudgummen tas ifrån dem och då ska de fasta. Då hänvisas egentligen till två olika fakta. För enligt traditionen så var ju brudsvännerna fria ifrån de här pålagorna om att fasta till exempel, som andra skulle hålla sig till. Och för det andra, man ska inte döma varandra efter det yttre skenet. Fariserna var ju speciellt angelägna om att framhäva sina religiösa iver och hur duktiga de var på fasta och alltihopa det här. Och de såg ju till så att människor blev medvetna om hur de fastade till exempel. Men på andra ställen läser vi ju hur Jesus instruerar sina lärjungar att fasta i det tysta. Det ska inte synas utåt att man fastar. En sak är ju säker, att fasta förskjuter vårt medvetande mer mot det andliga hållet. För mycket mat och dryck grumlar ju våra tankar. Och det är därför som Jesus på ett annat ställe i Markus 9:29 säger så här: detta slag kan endast drivas ut med bön och fasta. Det var när han hade botat en pojke som var månadsgalen. Och sen så när de kom inomhus, står det i Markus 9:28, så frågade hans lärjungar honom då de vore alena: varför kunde inte vi driva ut honom? Han svarade dem: detta slag kan inte drivas ut genom något annat än bön och fasta. Vi är andligt starka. Vi blir andligt starka av att fasta. Och därför så behöver vi fasta idag också. Och precis som du sa, fastan fanns i Gamla testamentet. Mest var det att de var så ledsna och bedrövade, och då fastade de. Och det vet vi ju idag också, att när vi är som allra värst nere och det händer sorgliga saker omkring oss, kan vi inte äta. Då fastar vi. Det är en hjälp för oss att komma ur vår sorg, helt enkelt. Vi får klarare tankar. Vi blir mer andliga. Jag har själv använt mig av fastan. Man kan förbereda sig inför något viktigt genom att bedja och fasta. Och jag tror att det stärker våra tankar. Vi blir klarare i våra åsikter. Det här att gå utan mat hela dagen och liksom, oj då, nu hann jag inte äta idag heller. Och då kan man ju tycka att man fastar. Men det är på ett annat sätt. Det här när du medvetet fastar, avstår från att äta och samtidigt ger dig tid att bedja, då händer det faktiskt grejer. Så därför tycker jag ju att vi kan rekommendera fastan även idag. Och så till slut har vi en fråga om bibelstudiet för nästa vecka. Det handlar bland annat om helgedomen som finns i himlen och som fanns när israeliterna gick genom öknen. När de hade gått ut ifrån Egyptens land, så visade Gud dem hur de skulle bygga en helgedom. Och den skulle vara lik den helgedom som finns i himlen. Jag tycker det är så fint. Runt omkring helgedomen så fanns det en gård som kallas förgården. Och det första man möter när man kommer in i förgården, när man söker sig till Gud, när man kommer inför Gud, då möter man ett brännofferaltare. Och det är ju en symbol på att Jesus har dött för oss. Vi behöver inte bränna brännoffer nu, men vi får lägga våra synder på Jesus. Och så innanför det så finns det då det här bronskaret, som faktiskt är en symbol på dopet och inträdet i församlingen. Och sen får man gå in i det heliga. Och det heliga, det är Guds församling. Och där inne så finns det ett bord med skådebröd på.
Det är 12 bröd som skulle bytas ut varje vecka så att livets bröd kunde brytas i församlingen. Nytt bröd varje vecka. Och det stod en sjuarmad ljusstake där som symboliserar att församlingen lyser upp världen med Guds ord. Den heliga ande finns i Guds församling. Och sen finns det ett rökelsekar där inne. Och på det rökelsekaret, där kan vi komma och lämna våra böner. Och längst in så finns det allra heligaste. Och där finns arken med de 10 budorden. Och det finns också en symbol på Guds närvaro där. Och när vi bränner rökelse på rökelsealtaret utanför, det är när vi ber. Då stiger röken upp över förhänget. Vi kan inte se Gud för han är så mäktig. Men våra böner stiger in till Gud. Och Gud är där. Han är närvarande i sin helgedom. Jag tycker hela berättelsen om uppenbarelsetältet, så som det hade byggts och så som det finns i himlen, det är ju en bit i vår frälsning. Först får vi lämna våra synder. Sen blir vi döpta. Och då kommer vi in i församlingen. Och där får vi nytt bröd att äta. Vi får ny kunskap i församlingen. Vi blir upplysta av den heliga ande som finns i församlingen. Och vi får be våra böner som vi vet går in till Gud som finns där inne i det allra heligaste. Och han sitter på de 10 budorden som han vill skriva i våra hjärtan så att vi vet hur vi ska handla. Och som du förstår, kära lyssnare, så behöver vi den här bilden av helgedomen för att förstå hur Gud har planerat att vi ska möta honom. I förgården, staketet runt förgården, det finns det bara en ingång. Vi måste komma dit med ånger i vårt hjärta och vilja be om förlåtelse för våra synder. För att överhuvudtaget komma i närheten av det heliga och det allra heligaste. Detta var allt för idag. Men vi återkommer. Du är välkommen att sända in dina frågor till Radio Adventkyrkan. Norra Allégatan 6, 413-01 Göteborg. Eller ringa in till telefon 031 711 11 99. Så tar vi med din fråga i kommande program. Jag som pratat idag heter Sylvie Ekström och vår tekniker är Anna-Maj Sandström. Och programmet, det kommer från Radio Adventkyrkan.